Klockan är 10 och jag hälsar er hjärtligt välkomna till detta gemensamma webbinarium mellan Tandvårds- och läkemedelsförmånsverket och Vård- och omsorgsanalys. Vi ska nu under en timme ägna oss åt ämnet precisionsmedicin och avancerade terapier i svensk hälso- och sjukvård. Jag heter Niklas Edberg, jag är chefsfarmaceut på TLV och jag ska moderera dagens webbinarium. Webinariet är ju påkallat av att TLV presenterade en rapport på detta ämne. Den vi lämnade till regeringen 30 april, men den publicerades 3 maj. Och Vård- och omsorgsanalys presenterade sin rapport på detta ämne den 28 maj. Så det här är högst aktuellt för båda våra myndigheter. Och under den timmen som kommer så ska ni först få höra Johan Strömblad, projektledare på Vård- och omsorgsanalys, berätta om den rapporten som den myndigheten har tagit fram. Och sen kommer 3 personer att presentera den rapport som TLV har tagit fram. Det är Douglas Lundin som är vår chefsekonom, det är Anna Al-Assad som är projektledare för det här projektet och det är Anders Wiberg som är senioranalytiker. Därefter är det tänkt att det ska bli tid för frågor. Och eftersom vi nu kör detta via ett Teams live-event, vi har över 300 registrerade deltagare, vilket är jätteroligt, men det gör att vi får sizea upp lite grann. Och Teams live, det innebär att ni tittar på oss med 15-20 sekunders fördröjning. Och det är inte möjligt att ställa frågor via sin mikrofon eller högtalare. Men däremot så använder vi ju chattfunktionen förstås. Så skriv era frågor i chatten så kommer vi att kunna ta hand om dem. Och sen så ska vi avsluta i tid då före klockan 11. Och med det så tror jag att vi är redo att köra igång. Varmt välkomna och Johan, välkommen att presentera Vård- och omsorgsanalys rapport. Ja, hej. Ska vi se så att presentationen kommer upp i bild här också. Då kanske jag behöver dela den igen på något sätt. Ett ögonblick bara. Jag kan börja prata under tiden vi försöker läsa detta. Men jag heter Johan Strömblad och är utredare på Myndigheten för vård- och omsorgsanalys och också projektledare för det här regeringsuppdraget som vi fick som handlar om precisionsmedicin i hälso- och sjukvården. Jag tror att vi får be Maria dela den här skärmen eller den här presentationen. Det får jag inte fungera. Jag har i alla fall vi har arbetat med detta på Myndigheten för vård- och omsorgsanalys i ungefär ett år och som Niklas sa så publicerade vi den 28 maj. Jag har gjort det här arbetet tillsammans med mina kollegor Daniel Frankell, Eva Busch, Mattias Lindgren och även med projektdirektören Joakim Ramsberg med som finns här för att vara med och svara på frågor efteråt. Och bilderna verkar fortfarande inte riktigt ha kommit igång. Där har vi dem. Ja, rapporten som vi släppte heter Genvägen till ökad precision, en framåtblickande analys av precisionsmedicin i hälso- och sjukvården. Kan byta bild med det. Ja, snabbt ska vi prata om då vad det här uppdraget var för någonting och hur vi har gjort. Sen lite grann om vad precisionsmedicin är idag i hälso- och sjukvården och också vad det kan bli i framtiden. Och sen ska vi gå igenom lite grann om de slutsatser och rekommendationer som vi kommer fram till. Vi byter bild igen. Precis för ett år sedan nu fick vi ett uppdrag av regeringen där de vill att vi ska eller skulle analysera hur utvecklingen av precisionsmedicin har påverkat men också kommer att påverka hälso- och sjukvården. Det man skickade med oss var 3 områden som särskilt ville att vi skulle titta på. Det var genomsekvensering, avancerade terapier och flytande biopsier. Byter bild.
Det första som vi behöver nämna då är att det här med precisionsmedicin, det är ett begrepp utan precision kan man säga. Finns ingen allmänt accepterad enhetlig definition av det här begreppet. Så det kan vara en väldigt bred term, det kan också vara en ganska så smalt begrepp. Vi har valt att fokusera med utgångspunkt i de delar som regeringen ville ha då, det här med gensekvensering av serieterapier och flytande biopsier, att ta oss an precisionsmedicin med definitionen diagnostik och behandling med utgångspunkt i individens genetiska uppsättning. Och i det så passade det också att bredda uppdraget lite grann. Vi har också tittat på andra behandlingar som kan ges mot bakgrund av genetisk information om en individ. Och vi såg också tidigt i uppdraget att det är ju viktigt det här med real world data. Vi återkommer till vad det betyder för någonting, men det handlar om hälsodata och det är en viktig del av precisionsmedicin på många olika sätt. Byter bild igen. Och då kommer vi in på hur det ser ut idag och i framtiden. Gensekvensering börjar vi med. Det här är då en ny typ av teknik. En modern teknik för att kartlägga och analysera DNA för att då avgöra om det finns några patologiska avvikelser. Och det här har utvecklats och tagits i bruk i väldigt rask takt under de senaste åren. Det här diagrammet som ni ser visar hur svensk hälso- och sjukvård har använt genpaneler, vilket är ett av de områden som man kan, ett sätt som man kan använda gensekvensering. Utvecklingskurvan ser likadan ut ungefär, men det kommer till hel genomsekvensering och hel exomsekvensering också. Vi ser då att idag i svensk hälso- och sjukvård genomförs ungefär 20 000 gensekvenseringar varje år. Det är främst inom solida tumörer, hematologi, sällsynta diagnoser och en infektion som de här sekvenseringarna görs. Och när vi tittar framåt, 10-årsperspektiv, så ser vi att det kan bli upp mot 20 gånger fler sekvenseringar som kan göras inom de här områdena också. Och en uppskattning runt kostnaderna för detta är att det kan stiga till upp mot 800 miljoner per år när man gör det här. Och då är det, pratar vi om nästan 400 000 sekvenseringar. Byter bild. Avancerade terapier kallas också för ATMP, ett internationellt begrepp, och det klassificeras som genterapier, somatiska cellterapier, vävnadstekniska produkter och kombinationsläkemedel. Vi har främst fokuserat på genterapier och somatiska cellterapier i vår analys. Hittills har ungefär 20 patienter behandlats med någon av de två genterapier som finns i svensk klinsjukvård. Ungefär dubbelt så många inom ramen för kliniska studier. Kostnaden för de här är ungefär 4 miljoner kronor per behandling. När vi tittar framåt, även nu i ett 10-årsperspektiv, så ser vi att då har vi tittat på de kliniska studier som pågår just nu. Det är ganska långa utvecklingstider och det här är rimligen då grunden för vad som kan tänkas vara godkänt att användas i sjukvården om 10 år. Och då ser vi att baserat på historiska data så skulle det kunna bli upp mot 50 sådana här avancerade terapier som kan vara godkända för användning. Vi uppskattar att det kommer att ungefär 2000 till 10 000 patienter per år kan komma att behandlas med de här, och det till en kostnad av någonstans mellan 7 och 36 miljarder kronor per år. Så det är ganska mycket pengar vi pratar om. Vi går vidare. Andra precisionsbehandlingar har vi också tittat på, och då menar vi att det är alltså behandlingar som ges vid indikationer som bygger på någon form av genetisk information då. Och vi har identifierat 72 stycken möjliga precisionsbehandlingar, ska jag säga, som används i rutinsjukvården idag. Att vi säger möjliga, det är att vi kan inte följa upp ifall man faktiskt använder de här läkemedlen med den precisionen som, alltså att det föregås av genetisk diagnostik.
Men de här 72 hittar vi inom immunterapier, målriktade läkemedel inom cancervården. Vi hittar det i bland infektionsläkemedel och bland läkemedel för sällsynta diagnoser. Och när vi har tittat på kostnaderna för detta så uppgår det ungefär till 4 miljarder kronor per år idag. Det går inte riktigt att följa upp det exakt, för flera av de här behandlingarna omfattas av sekretessbelagda avtal om återbäringen mellan regioner och industrin. Om vi tittar framåt så även här då på vad som finns i kliniska studier, och då har vi tittat på cancervården. Och där ser vi att ungefär 300-400 nya möjliga precisionsbehandlingar kommer kunna finnas i cancervården om 10 år. Det är ett ganska stort antal, ett stort inflöde som kommer de närmaste åren här. Nästa del är det här med real world data, RWD. Och det handlar då om egentligen all information om patienter eller vården som inte genererats i randomiserade kontrollerade studier. Vi har tittat på det ur två perspektiv. Dels hur den här typen av data kan användas för utveckling och införande av nya behandlingar. Och i viss mån så används det redan nu av den europeiska läkemedelsmyndigheten EMA. Men det finns också en stor potential med den här datan att man kan följa behandlingseffekter och klinisk användning och på det sättet få till bättre värdebaserade beslut för de här precisionsläkemedlen och diagnostiken. Den andra delen vi tittade på handlar om hur man kan använda den här typen av data som ett verktyg i hälso- och sjukvården. Och potentialen ligger i att man kan använda stora integrerade datamängder och också då gärna att tillämpa artificiell intelligens på det här. Kan man få till mycket, mycket precis vård och behandling. Det här görs i viss utsträckning idag, men ganska begränsat. Vi byter bild. Vi ser att systemen runt det här, som det ser ut idag och som det är riggat idag, kommer utsättas för prövningar. Då har vi både tittat på hur styrningen ser ut, hur systemen för att utveckla precisionsbehandlingar, precisionsläkemedel, hur införandet av det ser ut och användningen av det. Och vi ser väldigt kortfattat att ansvarsfördelningen är i vissa delar tydlig, men i andra delar inte tydlig vem det är som är ansvar för vad. Vi ser att informationsutbytet mellan industri, alltså eller forskningen, industrin och akademin och vården är inte ändamålsenligt idag. Vi ser att det finns för lite nationell samordning vid införandet. Det handlar både om hur systemen är riggade för det nationellt ordnade införandet och om man har kapacitet för att få till de här stora mängderna av nya behandlingar som är på väg. Och vi ser också att infrastrukturen för hur det här ska användas på ett jämlikt sätt över landet är inte effektiva. Vi går vidare och kommer då in på våra slutsatser och rekommendationer. Precisionsmedicin, det kommer med jättestora möjligheter men också med stora risker. Hittills ser vi då att precisionsmedicin inte har påverkat hälso- och sjukvården någon större omfattning, och med det menar vi att vissa kliniker har absolut, och för vissa patienter har det absolut betytt väldigt mycket, och för klinikerna har varit ganska krävande att införa bland annat de här avancerade terapierna. Men på bred front så har det inte påverkat hälso- och sjukvården strukturellt så som man pratar om bland annat i den nationella life science-strategin ännu. I framtiden då, om 10 år, som är det perspektiv som vi har anlagt, så ser vi att precisionsmedicin
sannolikt kommer beröra och vara helt avgörande för en ganska stort antal patienter. Men det finns andra stora grupper av patienter som, där det här inte kommer erbjudas alls. Och det finns också risker med precisionsmedicin. Det handlar till exempel om personlig integritet, patientsäkerhet och osäkra långtidseffekter. Man vet inte riktigt hur de här nya avancerade terapierna, vad de får för effekter på sikt. Och slutligen så är det också väldigt höga kostnader som kommer med precisionsmedicin. Och med det sagt då så ser jag att precisionsmedicin det är ett viktigt område, men det är ett av många viktiga områden. Och det kommer innebära att styrningen, att det behövs styrning som kan prioritera hur de här våra gemensamma resurser ska användas, skattemedel som vi betalar in, för att skapa så stort värde som möjligt av vården. Vi byter bild och kommer in på våra rekommendationer. Och vi lämnar ganska många rekommendationer i den här rapporten. De som jag presenterar här nu, det är lite mer övergripande om vad vi ser behöver göras. Men i rapporten så lämnar vi också fler rekommendationer om hur det här kan göras av olika aktörer. Bara några av dem är som vi ser då att vi ser att man behöver säkerställa ett ändamålsenligt tillgängliggörande av hälsodata. Att precisionsmedicin faktiskt skapar värde för patienter och för medborgare, skattebetalare. Och ett mycket viktigt aspekt av det här är också att etik behöver vägleda hur den här utvecklingen inom precisionsmedicin i hälso- och sjukvården ser ut. Jag stannar där. Om vi tar nästa bild där, Maria, så ser ni också att den här rapporten finns att ladda ner på den hemsida. Och har ni några frågor om detta så går det också bra att kontakta mig framöver. Tack! Tack så mycket, Johan. Tack. Jättespännande och otroligt intressant. Jag kan meddela att chatten har kommit igång. Vi har bara fått in en fråga och den är ställd till båda myndigheterna. Så vi väntar med den lite grann. Men jag har en fråga. För ni lämnar ju ganska många rekommendationer från vård- och omsorgsanalys. Är det någon eller ett litet antal av dem här som är antingen extra viktig eller extra bråttom och som ni tycker den här ska man verkligen prioritera för att få fart på arbetet? Ja, absolut. Vi har inte rangordnat alla rekommendationer på det sättet, men vi ser att hälsodata det är grunden för så mycket inom precisionsmedicin. Så det ser vi att där behöver man sätta fart så snart som möjligt och få det att fungera med nationellt tillgänglig hälsodata både för vård och behandling men också för forskning och utveckling och för regulatoriska beslut. Tack. Jag tror att det blir en jättebra brygga till TLVs presentation. Jag har en kort fråga till som kommer in via chatten också. Gäller rekommendationerna i er rapport både precisionsmedicin eller både precisionsmedicin och ATMP? Ja, det här är ju lite av en definitionsfråga. Men ATMP kan ju ses som en del av precisionsmedicin. Precisionsmedicin kan ses som en del av ATMP. Det framgår i rapporten hur vi tänker om det här. Tack. Ännu ett skäl alltså. Lyssna på Johan och sen läs hela rapporten. Där får ni ännu mer information. Tack så mycket. Då ska vi för en liten stund skifta fokus och gå över till TLV. Och jag tror att jag först lämnar ord och bild till Anna. Får jag fråga då, Anna, ser ni bilderna här? Ja, det gör vi. Och då ska vi se om ni även hör mig nu. Hoppas jag. Ja, jag hör dig. Tack så mycket, Niklas. Då ska jag som sagt berätta lite om den rapport som eller arbete som TLV har gjort inom ramen för regeringsuppdraget. Vårt regeringsuppdrag för precisionsmedicin och ATMP. Och då ska vi se, Douglas, kan du byta bild? Ta den första bilden.
Och vi fick vårt regeringsuppdrag för ett och ett halvt år sedan, knappt sedan. Hade fokus på att vi skulle analysera och lämna förslag på dels hur hälsoekonomiska bedömningar av precisionsmedicin kan utformas och utvecklas. Och dels så hur betalningsmodeller för ATMP kan utvecklas. I syfte då att hantera de stora behandlingskostnader och de osäkerheter som är kopplade till den här typen av behandlingar. Och vårt uppdrag redovisade precis som Niklas vinner på 30 april. Vår rapport finns tillgänglig på tlv.se. Och vad skriver vi då i denna rapport? Dels så vill vi inledningsvis börja med att poängtera precis det som även Johan är inne på. Att utvecklingen inom precisionsmedicin och ATMP innebär ju stora möjligheter och ger stopp och hopp om stora hälsovinster för patienter med många gånger svåra sjukdomar när det inte finns en annan behandling. Och det kan innebära dels att man är mer exakt kan diagnostisera patienten och förutse vilken behandling som fungerar bäst för en enskild patient. Och det kan också i sin tur leda till att ökat andel patienter får liksom önskad effekt av sin behandling eftersom man mer träffsäkert kan bestämma vilka läkemedel som är verksamma och icke verksamma för en viss patient. Och det kan också leda till tidigare diagnostik och att patienterna får tillgång till behandlingen i tidigare skede av sin sjukdom. Samtidigt så är de här behandlingarna, ofta kommer de med ett högt pris. De är prissatta på en hög nivå och kostnaden för behandlingen blir därmed höga. Och en del av behandlingarna kommer att vara värda sitt höga pris, men alla kommer inte vara det. Och det är i det här sammanhanget också som de hälsoekonomiska utvärderingarna blir viktiga. Men de i sin tur försvåras ju ofta många gånger av att man har brister på data. Vi vet inte tillräckligt mycket om behandlingarna när vi ska ta beslut om de ska subventioneras eller inte, eller om de ska användas eller inte. Så på många sätt så utmanar precisionsmedicin och ATMP dagens system för både utvärdering, prissättning och finansiering. Och om utmaningarna inte hanteras på ett rätt sätt kan det leda både till underanvändning av produkterna eller till överanvändning. Och med underanvändning menar vi att de inte används trots att de bedöms som kostnadseffektiva. Och med överanvändning menar vi att de används fast vi betalar för mycket för någonting. Så vi får inte det värdet som vi hade hoppats på och som vi hade tänkt oss när vi bestämde oss för att betala för dem. Och när vi ringade in frågeställningarna för det här arbetet så utgick vi just från de här karaktäristika och kännetecknena för precisionsmedicin och ATMP och formulerade frågeställningar som vill besvara utifrån det. Och du kan ta nästa bild där, Douglas. Jag kommer här inledningsvis ge lite kort översikt över vad vi tar upp i rapporten och vilka frågor vi svarar på. Och sen kommer Douglas göra några nedslag i resultaten från vår rapport och Anders kommer göra också ett nedslag i rapporten som handlar om mer fokus på utveckling av uppföljning och utveckling av användning av kliniska data. Först då, ni som har varit med vid våra tidiga webbinarier känner igen den här bilden, men lite kort då. Som sagt, karaktäristika som skapar utmaningar, både hos precisionsmedicin och ATMP. Fyra stycken teman och som vi också bygger upp rapporten kring. Vi börjar från vänster och där den kallar vi för utvärdering av produkter i kombinationer och behandlingskedjor. Och ett utmärkande drag för precisionsmedicin är just att molekylärt baserade tester är en integrerad del av behandlingskedjan. Det är också så att många gånger så används produkter i kombination, att behandlingar används i kombination med varandra. Och ett exempel på frågeställningen som här dyker upp är ju om kostnaden för behandlingspredictiva test bör inkluderas i kostnaden för behandling i en hälsoekonomisk utvärdering. Tema nummer två kallas för analys av värden av produkten och här som vi redan konstaterat så innebär precisionsmedicin och ATMP potentiellt nya hälsovinster
patienten. Och då ställer vi oss frågan om alla de här nya hälsovinsterna, eller alla hälsovinsterna eller värdena, om de då fångas i den hälsoekonomiska utvärderingen. Och vi beskriver och analyserar och resonerar lite kring detta, men drar inte några slutsatser om huruvida det är så att några ytterligare värdeaspekter bör inkluderas eller inte. Men en av våra slutsatser är att de viktigaste aspekterna fångas av de aspekter som man använder idag, det vill säga livslängd och livskvalitet, hälsorelaterad livskvalitet. Den tredje boxen handlar om hur beskriva och hantera osäkerheter, och som vi redan konstaterat så är hälsoekonomiska utvärderingar viktiga för den här typen av behandlingar för att kunna avgöra om kostnaden är rimlig i förhållande till den nytta som vi förväntar oss att behandlingen ska ge eller produkten ska bidra med. Och många gånger då så försvåras de här hälsoekonomiska metoder eller hälsoekonomiska utvärderingarna av just svag evidens för framför allt just hälsovinsten och främst då den långsiktiga hälsovinsten. Och det här vrider vi och vänder på i den här delen, och vi går bland annat in och fundera en del på just ATMP, som ju då är ett exempel på engångsbehandlingar som ges vid ett tillfälle och det betalningen inte går att avsluta eller upphöra om det är så att viktiga förhållanden ändras med tidens gång, det vill säga man inte får den effekt man hade förväntat sig. Så både kombinationen av att vi har begränsad data eller begränsad kunskap om de långsiktiga effekterna och att vi har en behandling som sen inte går att avsluta eller backa om det är så att vi inte får de förväntade långsiktiga effekterna. Det skapar mer uttalade utmaningar med det här. Och det i box 4 så fokuserar vi just på ATMP och resoneras även också kring betalningsmodeller, och en betalningsmodell kan ju syfta till att göra ett läkemedel tillgängligt under vissa villkor och kan vara användbart då när betalaren och företaget inte är överens om vad som är ett rimligt pris för en viss behandling. Och utfallsbaserade betalningsmodeller låter kostnaden då att behandlingen variera med hur det blir beroende av vilken hälsovinst som faktiskt sen infaller i slutändan. Och kan ju då vara användbart just i särskilt i de här situationerna när vi har de här stora osäkerheterna. Vi vet lite om framtiden och vid beslutstillfället. Men sen då kan man då komma runt den problematiken genom att ha en betalningsmodell som hanterar den risken för den begränsade kunskap man har. Och att betalarens risk minskar ökar ju sin tur sannolikheten då för att behandlingen kan tillgängliggöras för de patienterna som har nytta av den då. Ja, vi har stannat där och lämnar över till Douglas. Varsågod. Ja, tack så mycket Anna. Och då ska jag under några minuter här nu försöka att ge små fördjupningar utav några av de sakerna som Anna tog upp lite hastigt. Och jag valt att göra så här att vi ser ett antal utmaningar här när vi ska utvärdera, vi ska göra hälsoekonomiska utvärderingar utav precisionsmedicin och ATMP. Och en första utmaning här, det är ju då att en hälsoekonomisk utvärdering lämpar sig egentligen inte för att separera ut värdet av en enskild åtgärd i ett behandlingspaket. Och ska jag försöka illustrera här lite grann. Säg att vi i någon slags ursprunglig situation har det här då för en viss diagnos. Så att diagnosen ställs då, men tyvärr så finns det ingen bra effektiv behandling, så att patienterna får då best supportive care. Men sen sker lite precisionsmedicinsk utveckling här då, så att man kommer på här helt enkelt att kombinationen av läkemedel A och läkemedel B kommer att ge de här patienterna en bra effekt
givet att de har mutation X då i sin tumör, tänker jag väl här. Men för att kunna identifiera den här mutationen då måste vi först göra ett behandlingsprediktivt test. Så i den här situationen då är det ju då, det är ju kombinationen av att vi först gör det behandlingsprediktiva testet, att detta finns tillgängligt och att det har bra sensitivitet och specificitet, och att det sedan finns två läkemedel här, A och B, som används i kombination. Och då är ju en hälsoekonomisk utvärdering, vi kan räkna ut värdet utav att de här patienterna med mutation X då får läkemedel A och B, va? Det kan man göra. Men utmaningen blir ju då att separera ut här, till exempel, vad är värdet utav läkemedel A här? För saken är ju den att läkemedel A gör ingen nytta i enskilt, utan det är kombinationen med B och att det här behandlingsprediktiva testet finns tillgängligt. Så det här är väl faktiskt en stor utmaning, tror jag man kan säga, när vi ska utvärdera de här behandlingskedjorna då, som precisionsmedicin i stor utsträckning kommer att handla om. Nästa utmaning som jag väljer att ta upp här, det är då, det finns ganska ofta en konflikt mellan att göra en beräkning som är så relevant som möjligt för beslutet och vilken klinisk evidens som faktiskt finns tillgänglig. Och i vår rapport då så väljer vi att illustrera den här utmaningen med en ny typ av läkemedel som har börjat dyka upp här. Och det kallas för tumöragnostiska läkemedel. Och det innebär då att läkemedlet har som godkänd indikation, det här cancerläkemedlet då, inte en specifikt organ, till exempel njurcancer då, utan indikationen handlar istället om att det är godkänt för behandling av cancer givet att det är en viss mutation då som finns, oavsett i vilket organ den här mutationen dyker upp. Men ganska ofta kommer det nog vara så då att i den kliniska prövningen som ligger till grund för det här godkännandet så kanske det, för varje organtyp så finns det inte jättemånga patienter inkluderade. Vilket innebär att det går inte att skatta liksom, vad är effekten på om man använder läkemedel för njurcancer separat och vad är effekten om man använder det på lungcancer separat och så vidare. Men det är ju den informationen egentligen som den förskrivande läkaren skulle vilja ha här. Va? För att behandlingens kostnadseffektivitet kan ju fortfarande variera ganska kraftigt då, va? Mellan olika organtyper. Och det beroende då på att beroende på i vilket organ cancern sitter så kommer det här att progrediera väldigt olika snabbt då, va? Det kan ju dessutom vara så att den nuvarande behandlingen för de här kommer att variera mellan olika organtyper också. Så den förskrivande läkaren kan vara intresserad av att faktiskt, ja, jag kanske vill använda det här på njurcancer men inte på lungcancer då, va? Men sådana separata subgruppsanalyser då blir ju svåra att göra. I alla fall blir det svårt att inkludera olika effektskattningar på de här olika organen. Så det här var ett exempel då på en utmaning som vi tror kommer att uppstå allt mer då, va? Den tredje utmaningen då som jag väljer att ta upp, jag är inspirerad av de här avancerade terapierna eller ATMP. Hur ska vi göra i våra hälsoekonomiska utvärderingar när det finns en genuin osäkerhet här? Det vill säga vi vet nästan ingenting här.
Och den situationen ser vi väl då uppstå vad gäller till exempel, eller framförallt kanske, hur länge effekten av de här behandlingarna kommer att sitta i. Och med nuvarande metodologi så gör vi väl så här då, att när vi ska beräkna vår så kallade base case ICE, det vill säga base case kostnad per vunnen quality, då baserar vi den på ett specifikt antagande om hur länge effekten sitter i. Det finns naturligtvis en massa andra antaganden också, men jag väljer att fokusera på det här med varaktigheten av effekterna. Så i det här exemplet då så visar jag att base case representeras av att effekten sitter i 15 år med 100% sannolikhet. Men i vår rapport då så försöker vi presentera en idé som vi har, att går det att göra på något annat sätt här? Går det att göra på det här sättet då, att vi låser oss inte vid att det ska vara 15 års varaktighet, utan vi i vår base case beräkning, eftersom base caset ofta är väldigt inflytelserikt på vilket beslut som fattas, då kan vi tänka att då är det viktigt att den beräkningen då på något sätt återspeglar att det finns sannolikhet för lite olika utfall. Så kan man göra så här då, att med en viss sannolikhet så kommer effekten att sitta i 10 år, med en viss sannolikhet i 15 år och med en viss sannolikhet i 20 års tid. Så då skulle beräkningen se ut på det här sättet istället. Då. Så vi base case ICE representeras av ett sannolikhetsviktat ICE-beräknare där vi har gjort lite olika antaganden. Och då är det faktiskt så att då kan man ju tänka att blir inte det här exakt samma sak som beräkningen ovan? Nej, det blir det faktiskt inte, eftersom vår sån här skattade ICE, kostnad per vunnen quality, det är faktiskt inte linjärt i hur lång varaktighet vi antar. Och i den här sannolikhetsviktningen, då behöver det inte handla bara om den här varaktigheten av effekten, utan det kan ju vara diverse andra variabler som vi också låter variera då. Så det här är en idé vi har, men den kommer vi att fortsätta undersöka om, är det här ett vettigt sätt att göra det? Vi har alldeles nytt fått ett nytt uppdrag där vi ska fortsätta och utveckla de idéer vi presenterade i vår förra rapport. Till sist ska jag nämna något också om det här med utfallsbaserade betalningsmodeller som vi diskuterar en del i rapporten också då. Det här handlar då om att man låter helt enkelt betalningen för ett läkemedel vara beroende på hur stor hälsovinst som faktiskt visar sig realiseras när det används på en viss patient. Och vilket problem löser det här då? Jo, vi anser att det löser det här problemet att företag och det offentliga ofta har väldigt olika bild av vad förväntad nytta av behandlingen är, va? Åtminstone hur stor osäkerheten om den förväntade hälsonyttan är. Och poängen med den här utfallsbaseringen, det är ju då att man behöver faktiskt inte vara överens, va? Utan man bestämmer att vi betalar baserat på vad som faktiskt visat sig realiseras sen. Så vi behöver inte vara överens om effekten sitter i 10 år eller 20 år sedan. Utan kan vi hitta en betalningsmodell där vi betalar baserat på vad det blir, då löser det problemet. Okej, hur måste betalningsmodellen vara utformad då för att reellt minska betalarens risk? Det kommer vara utmaningar med det här, absolut. Men vår grundinställning är att det bör prövas åtminstone. Så vi tror väl då att man kommer att behöva utnyttja maximal längd på uppföljningstid som det är möjligt att skriva avtal om. Osäkerheten kan oftast ligga på 20 års sikt kanske, och så långa avtal kanske man inte kan skriva, men så långa som möjligt i alla fall. Sen tror vi också att man vid uppföljningstidens slut då behöver hitta någon slags prediktorvariabel som man kan läsa av och som ger information om hur kommer den långsiktiga effekten att vara här. Och sen tror vi också då att
den större delen av betalningen bör ske vid slutet av den här uppföljningstiden då, va? Och det bör betingas på vad den här prediktorvariabeln visar. Om man kan komma fram till en sån här lösning, då tror vi kanske att då kan betalaren få en reell riskminskning utav en sån här utfallsbaserad betalningsmodell. Men är det genomförbart då? Det finns absolut utmaningar. Vi vet inte hur genomförbart det är, men det är definitivt värt att pröva i alla fall, tycker vi. Ja, och därmed så ska jag avsluta min presentation här och lämna över till Anders, va? Som jag hoppas kan dela sin presentation. Ja. Då ska vi se här. Då handlar det här om data. Var finns data? Och det påverkar tillgängligheten. Real world data. Och det här spelar ingen roll oavsett om vi ska följa upp effekten i klinisk vardag för att se om vi får så mycket hälsa som vi tror. Eller om vi vill konstruera betalningsmodeller, så är var data lagras viktigt för att veta om man har tillgänglighet till det. Och då är det hälso- och sjukvårdsdata. Det genereras i sjukvården och registreras i journalsystemen. Och härifrån kan data lämnas över till kvalitetsregister till exempel. Här har vi en frivillighet både för regionens personal att föra över data till kvalitetsregister. Det kan vara automatiserat ifrån ett journalsystem eller manuell inmatning. Och det är också en frivillighet för patienten att vara med i ett kvalitetsregister. Man har en möjlighet till opt-out. Data från journalsystemen kan också, den regleras av patientdatalagen och huvudmannen ligger inom regionen. Men sen kan data föras över från hälso- och sjukvården till ett hälsodataregister. Det finns flera olika hälsodataregister i Sverige. De regleras under hälsodataregisterlagen och där är det en myndighet som är huvudman. Och de register som vi ser som primärt intressanta för uppföljning, vare sig det handlar om att veta vad effekten är eller ha en betalningsmodell som är betingad på ett hälsoutfall, det är läkemedelsregistret och patientregistret. Den stora konceptuella skillnaden mellan om det är ett hälsodataregister eller om det är, ligger under patientdatalagen, det är att det är uppgiftsskyldighet för hälso- och sjukvården till ett hälsodataregister. Men att det är frivilligt att föra över data till ett kvalitetsregister eller frivilligt att det, man kan inte garanteras tillgång till data från regiondata. Men för hälsodataregisterna så finns det en tydlighet och man har rutiner för hur man lämnar ut data och till vem och vad som krävs att man ska få göra det. Det som det är problemet det är att vi har ju då läkemedelsregistret och patientregistret, men vi saknar till stor del information om de läkemedel som ges direkt på sjukhus, det som vi kallar för rekvisitionsläkemedel, och som alltså inte passerar ett recept och ett apotek. Och det är det som är den lägst hängande frukten, att se till att vi har en infrastruktur för att kunna följa upp läkemedel, både för betalningsmodeller och för att följa upp effekten i klinisk vardag. Vi behöver jobba på att få ett nationellt register, hälsodataregister, där rekvisitionsläkemedel finns tillgängligt. Lyckas vi med det, då tror jag att vi har stora möjligheter att kunna göra både uppföljning och att kunna konstruera betalningsmodeller som är konditionerade på ett hälsoutfall. Och med det så lämnar jag över till Niklas. Tack Anders och tack alla som har presenterat så här långt. Nu går vi över till, förlåt, till frågestunden och då kommer vi också att kunna använda kunskapen hos Joakim Ramsberg som är projektdirektör på vård- och omsorgsanalys. Så det är de som har presenterat plus Joakim som kommer att kunna bidra till att svara på frågorna och vi har fått in ett antal i chatten. Jag börjar med två som jag ställer direkt till vård- och omsorgsanalys. Ni får båda på en gång. Den ena är, på vilket sätt skulle precisionsmedicin kunna utgöra en risk för patienternas personliga integritet? Och hur ska det ställas mot den potentiella nyttan för patienten?
Och den andra är, en av era rekommendationer är att säkerställa patienters delaktighet i systemen för precisionsmedicin. Har ni några tankar om hur det kan gå till? Så de två frågorna, jag vet inte om det är Johan eller om det är Joakim som vill komma in och svara. Jag kan börja här, om jag får igång ljudet. Frågan om personlig integritet. Som jag sa så bygger stora delar av precisionsmedicin på tillgång till hälsodata, uppgifter, ofta av känslig karaktär om individer. Det bygger på stora mängder data, alltså många individers data behöver användas på olika sätt. Och i det finns där finns det utmaningar runt den personliga integriteten, hur man hanterar den här datan och tillgången till den och var den ska lagras och sådana här, de bitarna. Den andra delfrågan där var ju hur det relaterar till den potentiella nyttan för patienten. Väldigt relevant fråga, och vår myndighet på omsorgsanalys har ju tidigare tittat på hur patienter, hur man vill tillgängliggöra sina data och vad det innebär. Och det finns ju en övervägande majoritet som är positivt inställda till att dela sina data, men man förutsätter att det i så fall sker på ett säkert sätt. Och det är ju också så att det är ju ingen som vet idag hur systemet kommer att se ut i framtiden och hur den här datan kan användas, inte minst när det kommer till genetisk data om personens genetik och sådana frågor. Så det är helt enkelt väldigt viktigt att systemen runt datahanteringen riggas på ett säkert sätt. Den andra frågan kommer jag inte ihåg vad det var du sa där, Niklas, förlåt. Hur ni säkerställer att patienternas inflytande och medverkan i processen kring precisionsmedicin som ni har rekommenderat? Precis. Ja, det är på flera olika sätt behöver patienter involveras i det här området. Både vad gäller hur precisionsmedicin utvecklas, också hur det införs och vad som införs, men också sen i det patientnära arbetet, vem som vid val av behandling helt enkelt. Och här finns det på många platser i de här olika systemen redan idag arbeten som pågår och där man försöker involvera patienter både på systemnivå och på individnivå såklart. Men i vår studie så såg vi då att många patientorganisationer känner att de, och patienter för den delen, känner att man inte har ett reellt inflytande, man har inte möjlighet att vara en aktiv part på det sättet som skulle behövas för att ha ett reellt inflytande. Och här tänker vi att vi här behöver alla delar av systemen som fattar beslut runt precisionsmedicin behöver fortsätta utveckla hur den här samverkan med patienter kan se ut. Tack för det. Tack så mycket. Jag ska säga det också att jag har förstått att det finns tittare som sitter och hoppas på att vi ska ha resonemang och diskussioner kring tandvårdsfrågorna, och det kommer vi tyvärr inte ha idag, så jag får skapa en viss besvikelse där. Och sen har vi också haft en del diskussion om, eller frågor i chatten om definitioner och skillnader och en frustration över att vi kanske inte har varit så extremt explicita om hur vi differentierar precisionsmedicin från ATMP. Det är klart att myndigheterna är väldigt väl medvetna om att det inte är synonyma begrepp. Men jag vänder mig till Anna nu med nästa fråga. Och vad det gäller de här utmaningarna och kanske också tidiga förslag till lösningar som TLV har pratat om, är det några som du upplever det specifika för precisionsmedicin eller specifika för ATMP, eller är det egentligen sånt som kommer att vara lika viktigt att lösa för alla typer av behandlingar framöver oavsett hur de definieras? Då ska vi se, nu så hörs jag också. De här utmaningarna
I mångt och mycket är de inte varken nya och inte heller unika för precisionsmedicin och ATMP. Och det gör ju också att många av de slutsatser som vi drar i vårt arbete som rör just utveckling av hälsoekonomiska metoder kan ju också, har ju också bäring på andra typer av produkter. Och vi gör också en poäng i rapporten att det måste gå, de här typen av produkter, de är en del i hela liksom, läkemedelslandskapet och måste också förhålla sig. Det är också precis det som Johan och vår omsorgsanalys är inne på, att det är ju en del av, måste ses som en del i hela systemet och inte bara behandlas separat från allting övrigt. Sen är det vissa utmaningar som kommer just med ATMP som just handlar om att det är engångsbehandlingar och där då också betalningen inte kan avslutas om det är så att man inte får önskad effekt. Och den skulle jag säga kanske är lite unik då, men i övrigt så är det mångt och mycket. Så delar de utmaningar i många andra terapier. Tack. Tack så mycket. Och nu inser jag att vi avslöjade här att vi av tekniska skäl sitter i samma lokal. Eller jag avslöjade det några stycken, för jag tittade inte in i kameran, utan tittade på Anna. Men jag ska bättra mig nu. Och vi har också fått en del frågor kring osäkerhet förstås. Och delvis har det nu besvarats både av Anna och av Douglas diskussioner. Men en har vi fått från flera håll. Och det är, jag vänder mig till Douglas nu. Hur hanteras betalning för behandlingen om patienten avlider frisk? Och exemplet vi har fått från flera olika frågeställare är bilolycka. Eller det kan vara något annat som icke kopplat. Om man har byggt upp en väldigt lång process av återkoppling och uppföljning av hälsonivåer för en sån väldigt långsiktig behandling. Finns det några tankar kring det där och hur har vi förslag på att hantera det? Nej, jag tror nästan jag får passa på den frågan. Jag tror att vi har diskuterat den internt också då, men vi har inte varit så långt ner i kapillärerna hur sådana här betalningsmodeller ska se ut så att vi har tagit ställning till denna. Så att, intressant fråga, absolut. Och det är ju någonting man måste skriva in i ett avtal om man har en sån här utfallsbaserad modell som bygger på om patienten lever eller inte, absolut. Men jag kanske passar på vad jag tycker svaret bör vara just för tillfället. Mm. Ja, det är väl okej då. Mm. Sen har vi fått en fråga, den har också kommit från flera nästan likalydande, den ena varianten. Det finns nu cirka 10-15 godkända ATMP från Europeiska läkemedelsmyndigheten, men bara två av de här är tillgängliga för behandling av svenska patienter. Jag har inte kollat att det stämmer, men det är frågeställarens sakuppgifter. Har ni i rapporterna resonerat eller diskuterat kring det här? Så det är en fråga till båda, det var den som kom in väldigt tidigt, nu tar jag den. Vi börjar med vård- och omsorgsanalys. Jag vet inte om mycket vi kom på här. Joakim, vill du svara på den frågan eller ska jag? Lätt att svara att vi inte har skrivit så mycket ur det perspektivet i vår rapport. Vi har inte liksom, vi har konstaterat, vi har försökt göra en ganska noggrann genomgång av vad som finns och vad som används på den svenska, för svenska patienter i svensk rutinsjukvård och konstaterar ju det som frågeställaren säger också, att så vitt vi kunde se så är det två som används i rutinsjukvård. Sen används det ju fler inom ramen för kliniska prövningar och så vidare. Men i den delen av uppdraget som vi hade till regeringen så handlade det om att beskriva den situationen. Så att där, sen har vi ju resonerat en hel del om de olika hinder och svårigheter som finns naturligtvis att introducera det här på bred front i sjukvården och så vidare. Men inte specifikt adresserat det ur frågeställarens perspektiv. Nej, tack så mycket. Anna, har TLV gjort det?
Ja, nej, vi utgår ju från i våra analyser från de enskilda produkterna och gör en utvärdering av vad rimlig kostnad och rimlig pris är för den produkten utifrån värdet där. Sen så resonerar vi lite kring också vad det här med risk som vi var inne på, risk för över- och underanvändning, och det kan ju vara också strukturella hinder i den här, i hälso- och sjukvården som kan göra att man kan då få kanske om man nu misstänker att det finns en underanvändning här då, att de här läkemedlen skulle kunna vara kostnadseffektiva, men sen finns det hinder som hinder för att det blir så att det når en användning ändå, att det når patienterna ändå. Så ja, det resonerar vi lite kring där också. Tack så mycket. Tiden går. Jag tror inte vi har tid för så jättemånga frågor till, men jag tar en kort som helt enkelt är. Tror ni att det går att upphandla helgenomsekvensering i nära framtid, och kommer det att leda till att vi minskar kostnaden? Den är väldigt kort, och sen hoppas jag att ni från TLV också kan säga någonting om rekommendationen att låta regionerna ta ett större ansvar för att teckna avtal och designa uppföljningar och sånt. Är regionerna med på det här och är de förberedda? Så att, två frågor. Vi låter väl den första gå till vård- och omsorgsanalys då, om upphandlingen av helgenomsekvensering, och TLV om regionernas roll. Joakim. Nu ska vi se. Ursäkta, det är väldigt segt den här. Hör ni mig nu, är det? Ja. Ja, vad bra. Min symbol är att det är avstängt. Det är väl, jag antar att frågan är om man kan lägga ut på kommersiella laboratorier att göra det. Och det är ingenting som jag känner till har dykt upp i vår studie. Det vet jag inte om Johan har någon kommentar på. Jag ser väl inget särskilt hinder för varför inte det skulle gå, men jag jobbar inte med helgenomsekvensering personligen, så att jag vet inte, Johan, är det något som har dykt upp i intervjuer eller så som en möjlighet att effektivisera? Nej, det är nog ingenting som vi har hanterat på det sättet. Jag tror att den frågan kan man säkert med fördel ställa till Genomic Medicine Sweden eller någon annan kunnig aktör. Okej. Tack så mycket. Då Anna, då får du sista frågan. Det är den här regionerna. Är de förberedda och är de med på tåget? Ja, men vi i vårt arbete så betonar vi ju värdet av det samverkansarbete som regionerna har idag. Och där det kommer sig av ett kongressbeslut om att utreda och utveckla möjligheterna för den här betalningsmodellen just på ATMP. Och vi, TLV, har haft pågående samverkansarbete med regionerna med anledning av vårt uppdrag och med anledning av regionernas utvecklingsprojekt där också. Och där så vill vi dels lyfta värdet att det arbetet får fortsätta, att regionerna stärks i sitt arbete och att fortsätta arbetet på nationell nivå. Vi ser det som viktigt att man får en hjälp att liksom hitta en samsyn bland regionerna. Vi har känner regioner idag, men hitta en samsyn i de här frågorna för att komma framåt. Och idag finns det ju inte någon gemensam framtagen hållning i regionerna liksom, om de här. Och det är svåra frågor, det är jättekomplext. Vi tror på liksom, att och vill betona värdet av att regionerna får möjlighet och stärks i det arbetet. Och som vi dessutom så tror vi även på att vägen framåt är att faktiskt pröva någonting i verkligheten, i riktiga case. Och det är ju precis så också som det arbetet har skett nu här i det här pilotarbetet och utvecklingsarbetet som också vi har samarbetat med regionerna. Så att ja, vi rör oss framåt, så skulle jag säga. Tack så mycket. Tack. Nu är det faktiskt så att vi har kommit till den tidpunkt när vi måste avsluta detta gemensamma webbinarium mellan TLV och vård- och omsorgsanalys. Jag tackar alla presentatörer och alla som har svarat på frågor, och inte minst alla som har tittat och ställt frågor. Vi har inte hunnit med alla frågorna i chatten. När så är möjligt ska vi försöka återkomma med svar
antingen direkt om vi vet vem som har ställt dem eller kanske i någon lista på våra hemsidor och webbplatser. För det är nämligen så här att det här webbinariet har spelats in och kommer att läggas upp så småningom i en textad version, så fort det är jobbet klart, på båda hemsidorna. Det kommer också att finnas länkar till de rapporter som myndigheten har tagit fram förstås, men någon som frågade var hittar man rapporterna, det kommer man att kunna göra om man går in på valfri myndighetshemsida av oss två. Och det är också så att både TLV och vård- och omsorgsanalys har ju fortsatta regeringsuppdrag på det här temat. För vård- och omsorgsanalys så är det bland annat i alla fall en internationell utblick som ska vara klar under november. Och för TLVs del så fick vi förra veckan ett nytt regeringsuppdrag att fortsätta titta på dem. Ja, men liksom vidareutveckla de förslag som vi hade i den första rapporten. Vi har lärt oss jättemycket av att ha två uppdrag som har rört ungefär samma ämnesområde och löpt parallellt. Det har varit otroligt stimulerande och där talar jag för båda myndigheterna, för så mycket har vi förberett och repeterat det här webbinariet. Det var intressant och lärorikt att jobba parallellt, det var intressant och lärorikt att presentera rapporter under samma månad och inte minst att få bjuda in till det här gemensamma webbinariet.